Nu har vi fyra stycken semifinalister kvar på scen. Två har gått till final, två har inte gått till final. Och som vi sa tidigare, det finns ju möjlighet för alla de här 10 som vi plockar ut nu att på poäng gå vidare till sista chansen då i november. Men fram, välkommen fram, Fredrik Eriksson. Fredrik, du får läsa en motivering och namnet på den som har gått till final. Den här personen har alltså gått direkt till final i Göteborg den 5 februari. Ja. Huvudråvaran i centrum presenterar med mycket balanserad sås och goda harmoniska garnityrer. Första vinnare och finalist i Göteborg heter David Lundqvist, Operakällaren. Yeah!